så kommer Heri Ziska till sitt femte kast. Han har kvalificerat sig till finalerna via den 8:e plats och bästa kastet var 4 meter och 23. Så igen var det första kastet i finalerna. Ja, Mr. Edna Sjonen. Och nu är han så kommit till andra kast i finalerna. Och så får det så tjänk hos det här vid tøyen. Och så får han snärrar han sig runt. Och så släpper han sledgjene. Men jag hade inte att de kom så grovliga längt ut. Og det har kalldømt, han hever trakka og de ringen som tja honom at arbeide i, så eisen heter her kastet tja Hera kalldømt. Og det var eisen i første finaleomfæren som fikk kalldømt sønne køst, men annars støvant han at Andrew Frost av Isle of Wight ligger 8 ved 34 meter og 42, og han en 90 meter framför Letterburg som cirka 5,5 i finaleomfären. Och här är Ziska tablettla kända plats i finalen i Sleggjukast. Ja, det blev det så stända. Och vad säger du om kappingen över hur? Kappingen var också stottlig egentligen. Stöj var näck hacken det över för. Sen var stottlig. Det hade bronsar för en tror och det I haltet att han då bronsan här till 84 eller något kört så det är nog stått att så men efter mot egna vi kommande så var det gjort med det här tals som jag skriver så och det hade inte. Hur är det? Jag fick fel upp på det. Alltså tekniskt helt är faktiskt inte det jag så realligt men det fick simpelt inte fel på in med det. Det vill du gjort det. Det är klävarskap så där så. Jag måste nog finna det händer så känner det att är det time och skaft? Nej, det är väl fyra fysiskt, det är det. Jag har ju brukat omkyldningar för att se som det är. Det är klävarskap så alltså. Och så var det, man måste nästan nog. Det betyder inte, men här har jag kunnat kvist med center, det finns ju centropator. Proffsen är okej. Så det är nog mer en spårning bara om att timingen, och säger att det inte är ordentligt här, han skulle sitta här. Och i hemmar, det är så jävla rytmiskt. Hvis timingen inte är där, så gånger det runt ringen. Så det är också arbetar vi. Men här var en Isle of Wight som kastade längt. Han var ute mot 40 meter i det. Ja, han är eminent där. Han är nästan bäst i stora Bretland. Det är nog några år. Alltså det är som sagt, alltså det måste vara inte är omstövningar som problem. Så och hinner kasta oss nu rymda väl alltså. Några kastar sig ner för det som det blev men alltså det är det kan inte sjuka för näka. Jag skulle kasta långt där.